Och nu är det dags för nästa paneldebatt. Och där vill jag börja med att säga: vinden mot ansiktet, kustveckan som löper förbi, kedjornas jaguarljud, klungans småpratande, föningarnas ordlöshet. Surfing? Nej. Det är min värld som cyklist. Jag heter Susanne Gall och ska vara moderator under den här timman som vi ska diskutera surfing. Och varför tar jag upp cykling i det här sammanhanget? Jo, jag har varit med och byggt upp motionscykling i Sverige sedan 2004. En enorm explosionsutveckling har varit inom cykelturism. Vätternrundan i år tecknades på 60 timmar och det är 20 000 platser. Jag har också cykelguide ner på Mallorca. Det är cirka 50 000 cyklister under några vårmånader på den här lilla ön. Och till detta så kommer det också golfare, vandrare och sommarturister. Vi har rätt olika bilder av den här lilla ön. Men vad vi kanske har gemensamt, det är att vi inte reflekterar. Hur påverkar vi den här övningen? Vad är min roll som cyklist till majoriteten? Och det är här jag tjänar för vår paneldebatt. Vi ska nu gå över till surfing. Tanken är att vi ska reagera och diskutera surfturismens effekter på samhället och perspektivet. Är surfare de nya kolonialisterna? I den här paneldebatten så kommer vi nu möta Kristoffer som är konstnär. Vi kommer att träffa Didin som arbetar inom ett välgörande surfprojekt. Och vi kommer att träffa Jens som kommer från Surfakademin som är ett surfreseföretag. Och ni som är publik, ni ska också få en uppgift. För de här killarna håller på knappt en halvtimme, men sen så går det igång i diskussionen. Och vi skulle verkligen uppskatta att ni är med. Så nu skickar jag med er som står här. Börja fundera lite grann. Hur går vi vidare? Hur lämnar vi de koloniala strukturerna bakom oss, om vi nu tycker att det finns? Och hur motverkar vi förtryck? Ha detta i minnet så återkommer vi. Varsågod. Ja, hallå. Pröva mikrofonen. Ja, mitt namn är Kristoffer Svenberg och jag är konstnär. Utbildad dels i Högskolan för fotografi i Göteborg och Konstfacks masterutbildning i fri konst, konst i offentligheten i Stockholm. Och jag har även en bakgrund och rest och surfat mycket och man kan säga så här att i mitt konstnärskap så har jag använt mig ganska mycket av erfarenheter av backpackerkultur, resande, mellan rika delar av världen och fattigare delar och så vidare. Och det började egentligen med att jag höll på och åkte mycket snowboard och levde i den formen av luffare liv. Och sen när jag började surfa och förflytta mig till Asien så kände jag av att det var en väldigt ojämlik maktstruktur. Inte bara att vissa var rika och vissa var fattiga, utan att det också var väldigt olika roller som vi spelade. Och när jag började på Högskolan fotografi så fokuserade jag mycket på bilder och började läsa mycket postkolonial teori. Och det handlar just om hur, ska vi säga, de forna koloniala staterna, rika delar av världen, behåller sitt maktgrepp om fattigare delar av världen. Och det handlar väldigt mycket om idéer, hur vi ser på varandra, vilka identiteter vi placerar varandra i och så vidare. Det här är en bild som jag har fotograferat av en annan bild på Bali. Det är från en reklam för ett kryssningsföretag. Och jag skulle säga att det här blir väl ganska tydligt då, liksom en utifrån som pekar på någon, den andra så att säga inne. Och sen ser det mina fingrar som är där och tar på bilden också.
Bilden är från ett konstprojekt som jag kallar för All We Do Is Surf. Titeln tog jag från FCS, ett surfföretags reklamslogan som är All We Do Is Surf. Och det var väl det jag började känna att nej, det är inte allt vi gör. Utan vi reser, vi förändrar de här platserna väldigt mycket. Och att det är en utopi, och även om vi som surfare gärna vill vara apolitiska, så för vi väldigt mycket kultur med oss och vi är väldigt politiskt laddade. Och jag börjar tänka också kring den här rollen som bara en schysst, vanlig, normal kille som reser. Saker och ting som påverkar, att jag går ut på det perspektiv att ju mindre politisk man känner sig, desto mer politisk är man. Det kan låta lite abstrakt, men det utgår ifrån att det som påverkar oss mest hela tiden är det vi har runt omkring oss. Och alla lever i olika former av ideologier. Och de som påverkar oss mest är de vi inte ser, för att vi ser oss som så normala. Vi tar dem för givet helt enkelt. Nu känner jag att jag pratar iväg här utan att gå vidare med bild. Det här är också en bild från Bali i samma projekt, och det är en reklambild för franska Evian-vattnet. Väldigt centralt placerad. Den är ju tydligt riktad till turister skulle jag vilja säga. Men det är någonting väldigt problematiskt. Ett franskt vatten placerat på reklambild och en ljussyrad människa som badar i det här vattnet, medan ett land där det finns brist på rent dricksvatten och så vidare. Och det här är också, det är en bild från Roti. Där när man går ut till surfbrytet så går man över sjögräsodlingar, och det finns här utstakade vägar man kan ta som sjögräsodlarna vill att man ska röra sig. Men det är också, det är en situation där det känns väldigt påtagligt att man går upp tidigt på morgonen, beger sig iväg ut för att surfa, och så jobbar de på platsen. Och ja, jag ska inte säga så mycket mer om det, så jag ska gå vidare. Ett projekt som jag brukar placera i form av collage. Jag placerar ut bilder så att de kan se slitna ut och se äkta bilder därifrån. Men det är någonstans för att poängtera hur mycket turism handlar om bilden. Det är väldigt mycket sökande efter att finna den där bilden av det äkta, naturliga, det som vi tror. Eller det som vi ser som det exotiska, så att säga. Sen en annan sak som jag började fundera på, jag såg mycket så här surffilmer på barer och så vidare. Kände, vad är det vi tittar på egentligen? Vad är det, de här hjältebilderna på surfare på de här platserna? Väldigt mycket så här perspektiv filmade nerifrån. Och väldigt så här idealbilder varvade med bilder på lokalbefolkning i exotiska dräkter eller primitiva jobb och så vidare. Och när man fotograferar och filmar, det är inte så att man bara... Det är inte så att man bara avbildar någonting hur det är, utan det är så att man faktiskt skapar hur det är. Och det som styr är ju beroende på vad man fokuserar på. Och när det gäller surfkultur och surffilm så måste jag säga att det är oerhört skevt perspektiv. Och det jag gjorde med de här videorna var att jag gjorde videoverk där jag klippte bort all surfing i filmerna. Sen visade jag bara mellanbilderna, främst i konstgallerier och så vidare. Och en konstkritiker refererade till Lene Riefenstahl som gör så här propagandafilmer för Hitler. Just, vad är det, den viljan? Ja, nu minns jag inte. Men att det var väldigt mycket samma perspektiv, och det var en väldigt uppdelning mellan hur barn bär fotograferas uppifrån. Och den här bilden är väldigt vanligt förekommande med glada ungar med brutna, trasiga surfingbrädor. Och det är lite så här man placerar vilken roll som är okej att befinna sig. Nu känner jag att jag, okej, det har bara gått 5 minuter. Jag stressar iväg för att hinna försöka komma fram, få fram perspektivet här. Men det här är då bilder och en video där jag klippte ihop det här som jag kallat för Heroes. Och jag visar dem helt enkelt, så tror jag att det blir ganska tydligt hur det är. Och sen så är ju surfkulturen en kultur som skulle kunna ses som väldigt homoerotisk också. Vilket är intressant i förhållande till att den är väldigt heteronormativ. Att den är väldigt tydligt att föra fram ett heteroperspektiv. Och det är lite så här...
blandat med mycket av de här nakna, bara överkropparna. Så. Det här är en annan bild som är från organisationen Walk on Water, som är en amerikansk kristen surforganisation som missionerar kristendom. Och det här är från deras hemsida, en världskarta. Och ja, det måste ju vara någon brist på reflektion, tänker jag, hur man liksom placerar in den här när man kommer in på sidan och får se en världskarta där det bara är vita västerländska surfare, skulle jag vilja säga. En mörkfjäll uppe i Alaska, uppe i vänstra hörnet, och så några bakom en som spelar en roll. Och jag vet inte, jag får ett väldigt så här fascistisk känsla av en världsdominans av, ja, surfare då liksom. Även om det kanske inte är den hela tanken, men det är i alla fall ett skevt perspektiv. Och nu är det lite intressant här med att Surfing the Nations är en organisation som jag använt mig av mitt konstprojekt eller konstnärskap för att visualisera och gestalta just hur det kan se ut och fungera. Och nu är det så att Surfing the Nations har ju sin monter precis mitt emot här. Och jag kan säga hej till Erik där, som jag har rest med på Sri Lanka. Det är så här att det här kan ju vara lite provocerande och lite problematiskt, men det är så att jag gick upp i den här organisationen och reste och jobbade med dem utan att egentligen stödja deras verksamhet, utan jag gjorde det, jag tog en roll. Jag är för religionsfrihet, jag är inte religiös, men jag gick in i en sökande roll som kristen surfare helt enkelt, och ansökte, kom med och åkte till Sri Lanka. Det finns ju en väldig oärlighet där, så jag förklarar snart hur jag ser till det. Men först kan jag visa ett litet videoklipp. So I'm excited that you're coming and to go down and work with you and surf and have fun and see what God will do, you know, just in us and through us and all that, so it's gonna be a good time. Yeah, it sounds amazing. It is. Yeah. It has been so far. I mean, I've been there, I don't know, six or seven years, I can't remember. 6 years, I think it is. It just keeps getting better and better, so. Yeah, I was on my way asking that, how has it been changing in Sri Lanka after the tsunami? Well, that's a good question. I think that they have definitely gotten a little bit greedier, maybe, because they got so much stuff. Okay. So, you know, a lot of things were given for free, so they are still kind of in that mode. Hello? No. Det här är från en Skype-intervju lite innan jag åker iväg, och till att börja med så jag började se videor från den här organisationen på internet och så vidare, och jag hade ju en ganska kritisk inställning från början, men bara till att börja med så ser jag kanske namnet Surfing the Nation som lite problematiskt, just att glida på ytan på nationen liksom. Om man ska bedriva någon form av hjälparbete och så vidare, så bör man kanske ta sig ner på djupet snarare istället, eller på man ser. Det jag gör är, det här är ju lite en form av aktivism, i och med att nu sprider jag videor i den här organisationens namn i stort sett. De ser ganska lika ut, deras egna reklampropagandavideos, men jag vrider på perspektivet något och placerar väldigt ofta inne i konstsammanhang, och det är... jag får låta bilderna prata lite där, tror jag. Ska se vad jag ska fokusera på, om det är 4 minuter kvar. Okej, en del av vår praktik där var att vi inredde och målade om med en frisersalong. Nu kan vi ta det snabbt, men det var teamens barbershop. Det såg ut så här när vi kom dit, och sen lämnade, och då hade vi målat väggarna med grön färg, vita ränder och de här stripesen. Och det finns ju
Det kan vara väldigt relativt just med estetik och liksom vad det är man för vidare och så. Men jag måste säga att jag måste beundra Surfing Nations hur väldigt väl smart ni jobbade med, just för att tanken är att det ska ligga något performativt skapande och att föra historien vidare om vilka det är som har gjort det här arbetet. Sen det är ganska, det är ju ganska provocerande, eller det är inte så öppet, alltså på Sri Lanka så är man kanske inte så öppna för att ta emot kristna missionärer också, för den som jobbar ju lite undercover skulle jag vilja säga. Och när vi får in och på den här frisersalongen och diskuterar och målar om, så är det ju just egentligen, man skulle kunna se det som en form av krucifix som är målade på väggarna för att det är den, ja, gruppen. Men sen så är det blir estetiskt och så är det ju intressant att se hur vi lämnar, och det såg ju ganska mycket ut som någon form av IKEA. Och det problematiska hela är inte att vi målar om eller att vi hjälper till så, utan det är ju liksom vem det är som sätter agendan och vem det är som bestämmer hur det ska se ut. That's what I'm saying. So do we have like a thick stripe, and this side we have a chef on the stripe. Yeah. Light green, orange, and white. That would definitely be spice up. Faith that works is dead, and so even if we just did works, and the faith that, like, faith comes into believing that, like, those works are what is going to shed light on the truth of Christ in that village, you know. So definitely know that God has, like, he's in all everything we did, whether it was like surfing and how we surfed and how we interacted to the barbershop to whatever, like, we definitely have a blessing upon us from God to be like impact makers within the community. Nu ska jag bara ha en minut kvar här. Jag är inte okej. Okay. Nu är det så här att jag använder mig av Surfing Nations i min konstnärskap och så vidare. Och egentligen inte så att det är Surfing Nations i sig som är ute efter, utan det är snarare så att deras praktik visualiserar och gestaltar väldigt väl hur det fungerar när man har en idé om någonting och bege sig och vill förändra, och hur det kan verka förtryckande nu. Ja, jag får helt enkelt lämna det som kommer vidare här. Ska jag lämna över, eller är det så att... Ja, okej. Okay. Nu har ju Kristoffer satt igång en infallsvinkel. Jag tänkte att vi går över till din, som ska få berätta om ett surfvädergörenhetsprojekt. Nej, jag sa fel. Du berättar. Hej. Som Susanne sa, så är det inte välgörenhet vi sysslar med. Jag vill inte höra det ordet. Och visa bilder säger mer än tusen ord. Jag representerar Glass EOM. Vi är ungefär 20 stycken som bor runt om i världen. Och vi har lagt pengar och mycket tid i detta, för att uppmuntra surfare att visa lite tacksamhet när de är ute och surfar. Och det här vill vi, och det
det ska de göra genom att dela ut reflexer till lokala, alltså barn som bor på de ställen de besöker. Och det Nancy och Jim gör, det är att vi tar fram reflexer och skickar dem till er, ni som är på väg att resa någonstans. Och sen får ni dela ut dem till barnen där. Och jag insisterar, det är inte välgörenhet. Vi tycker inte synd om någon. Och vi har ingen lösning. Vi predikar inte. Vi vill bara hindra bilar och krocka med barn, helt enkelt. Och det som är bra med det här projektet, det är att reflexer är universella, vad ska man säga, verktyg som kan användas över hela världen. Där det finns bilar, barn och det ska vara mörkt också. Så man kan dela reflexer från Biarritz till Bali, Marokko, Sverige. Det finns, vi sätter inga krav på landets utveckling eller om det är ett land i rik eller inte. Jag har ett monter där. Kom gärna förbi så berättar jag mer. Tack! Det är Jens från Surfakademin som kommer att gå vidare i tankebanorna. Ja, hej. Jens Holm heter jag och jag driver ett surfreseföretag som heter Surfakademin. Och en liten applåd för det kanske kan man få det från... Älskar livet, älskar Surfakademin, älskar surfing. Vi tar svenskar världen över och lär ut vågsurfing. På allt ifrån Biarritz nere i Frankrike, Galicien i Spanien, Kalifornien på höstarna och även Costa Rica på vintrarna, vilket kanske är mest spännande i det här sammanhanget. Vi visar en liten flick här från vår kamp som en liten introduktion till vad vi håller på med innan vi drar igång debatten och så då. Cut my hair, found a knot hiding. Said, what are you doing there? He said, I couldn't sleep and I got no home, so I crawled right in. You look like a nice bloke. Ta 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 taste. Ta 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 taste. Ta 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 taste. Taste the celebration. You walked around.
Bordel de merde! Det är så. Då så. Då är det dags att börja debattera. Nu har ni fått lite infallsvinklar. Ni som publik, var med nu. Så här står ni som har varit ute och rest väldigt mycket i en surfing. Och jag kan tänka mig att vi har ett antal aktörer här ute som också har varit ute och rest, som var med. För första diskussionsfrågan som ni skulle vilja ta upp är: hur ser relationen ut mellan turister, surfare, lokalbefolkning i fattiga delar av världen? Vem vill börja? Vad har ni gjort för reflektioner? Ja, framförallt som jag kan reflektera utifrån mig själv, som jag började fundera över, det var väl just det där att när jag reser någonstans och surfar, så har jag en idé med mig, det är att jag vill surfa liksom, och det kan ju bli på det sättet att omgivningen och så vidare blir mest en kuliss till mitt eget intresse och föra mig fram och så vidare. Och, men sen så är det ju en maktrelation som är väldigt ojämlik, för att som surfare så kan jag röra mig fritt, resa som jag vill på platser där det finns folk som inte kan röra sig lika fritt. Och det är väl en del av representationsproblematiken, om alltså hur man representerar platser och så vidare, att den som kan röra på sig och förflytta sig också den som kan berätta historien friare än den som befinner sig fast i en situation eller se till om vi förstår. Men jag, alltså det handlar inte bara, jo, men det, man har en väldigt fri identitet och roll av att okej, jag är bara en schysst surfare och jag för mig fram på det här sättet, men det kan ju vara problematiskt. Men möter du lokalbefolkning? I vilka sammanhang möter du dem överhuvudtaget? Framförallt så möter man dem i en form av industri som är turismindustrin, i att jag bor i bungalow eller så vidare, eller liksom man köper mat och hela den delen. Sen så finns det hela backpackerrörelsen, så finns det en form av cred åt den som är mer äkta, på så att säga, mer vän med lokalbefolkningen, närmare och så vidare. Men det är ju egentligen den där ojämlika situationen ligger ju ändå kvar, så det är inte så att man överbryggar den strukturen av att den ene befinner sig i maktposition gentemot den andra. Och det är väl här som kanske kritiken mot välgörenhet och biståndsarbete och så vidare, i att nationer som marknaden suger ut ekonomiskt, som befinner sig i ett fattigare läge, men sen om man åker dit, glider på ytan, surfar lite och sen ger tillbaka någonting, det är inte så att det kommer förändra den strukturen, utan den maktstrukturen består. Och detsamma ska jag säga med turismindustrin mycket, att det är så att lokalbefolkningen försöker tillgodose en efterfrågan, och det är snarare så då att det är turisterna som styr, det är turisterna som sätter agendan för hur det ser ut på de här platserna, det är inte lokalbefolkningen själva. Så ett verkligt hjälparbete skulle vara att låta liksom lokalbefolkningens idéer och ge dem tolkningsföreträde, så att säga, så att det är de som kan få lov att prata. Och det är ju, ja, hur man löser det, det är inte helt enkelt, men innan jag svarar på din fråga, Susanne, så vill jag gå tillbaka till din presentation. Och det är någonting som stör mig där väldigt mycket. Det är din jämförelse med Hitlers propaganda. Du hör, det blir helt tyst här. Vad man nämner Hitler. Jag tror att det är väldigt okänsligt
av dig och dra parallellen med Hitlers propaganda. Vad Hitler har gjort går inte att beskriva med ord. Ja, jag kan bara utgå från mig själv. Alltså när jag reser, när jag är utomlands, det kvittar om det är Danmark eller Costa Rica, så jag känner mig varken mindre värd eller mer värd. Alltså jag sätter inga värderingar. Alltså jag känner mig som en del av landet så fort jag sätter foten. Och det kan bara bero på min livsfilosofi, inget annat. Ja, som sagt, det låter bra det här. Jag gillar ingångarna här, bortsett från det här med Hitler. Och, men i alla fall så är det så här att jag funderar på det. Men vi tar ner väldigt mycket surfare. Vi har 500-600 svenskar som reser med oss varje år. Och jag funderar på det du säger där egentligen. För att det är klart att de kommer ner framförallt för att surfa. Liksom. Det är deras huvudmål egentligen. Det ska man ju inte säga att det är något annat. Det är ju ingen biståndsresa de ger sig ut på. Och så att det kanske inte är solidariskt, alltså det kanske inte är solidariskt syfte de reser liksom, men å andra sidan kanske inte är det direkt osolidariskt de reser på, utan det finns ju, jag tror det finns två sidor av det på något sätt, men det är klart att de som reser måste reser framförallt för att fånga bra vågor liksom, det är nog så. Ja, några saker jag skulle spara på det här med Hitler. Det var en konstkritiker som drog den parallellen till den videon då när jag klippte bort alla scener med surfing ur surffilmer och sen så bara bevarade de här, vad ska man säga, livsstilsklippen som är emellan. Och det var just för att det var samma perspektiv som Lene Riefenstahl använde när hon gjorde propagandafilmer för Hitler. Underifrån perspektiv på tyska arier och sen andra exotiska miljöer, ja, ur andra perspektiv och så vidare. Så att, men ja, visst, när det kommer, det finns ju, det, jag vet, nej, jag ska inte gå djupare in på den delen. Men sen, ska vi se, vad var det mer som du, jo, du sa det här med att du känner dig lika väl och så vidare. Och det är väldigt, alltså det är absolut väldigt bra för att känna så. Men det finns ju hela tiden en ojämlikhet och det är väldigt mycket som ett problem exempelvis när jag reste med Circle Nations var att det fokuserades mycket på kulturella skillnader. Det fokuserades på att de är inte som oss. Jag skulle säga att jag tror att alla människor är ganska lika, men vi har olika förutsättningar utifrån vilka resurser vi utgår ifrån eller vilka situationer vi lever i. Och det är väl snarare det som är den stora skillnaden. Och istället för att prata om kulturella skillnader så borde vi se skillnader i tillgångar, i resurser och makt. Och det finns ju då bara exempelvis rent ekonomiskt skillnader. Men sen det som jag fokuserar på då, i och med att jag fokuserar mycket på bild, det är ju just vem det är som berättar historien om de här platserna. Och det är för det mesta inte lokalbefolkningen, utan det är ju snarare turister som sprider de här bilderna runt omkring i världen. Och vi fokuserar mycket på det vi vill se och det som är exotiskt, annorlunda, spännande, det är det vi fotograferar. Men då fortsätter vi också sprida den idén om världen. Men oavsett skulle jag säga att oavsett hur jämlik man känner sig så förändrar man ändå det så att man befinner sig. Och en sak då, exempelvis i och med att jag refererar till Surfing the Nation, som jag skulle säga är, som jag skulle kunna, ja, jag ska inte säga beundra, jo, men visst, alltså att det är inte så att de inte försöker att förändra platser, utan de har ju en idé, de vill förändra platser. Och jag är övertygad om att de tänker att de vill förändra till det bättre. Sådär, men och det är ganska klartänkt att se och, eller veta då om liksom att man inte bara är neutral, utan man har en form av ideologi och för fram. Men det problematiska är ju då att det är ju inte de boende på de här platserna, det är inte deras idéer som får utrymme, utan det är ju svenska-amerikanska organisationer, Surfing Nations i det fallet, och det är de som talar. Jag måste göra en personlig reflektion som moderator. Den bilden som visas, den religiösa bilden av världen. Jag såg en kvinna som var Afrika, möjligtvis att Australien var också
en kvinna, resten var män. Och jag vill komma tillbaka till sen i en senare diskussion. Vi pratar om jämlikhet i vilket sammanhang. Var väldigt mycket gillar i surfen. Och frågan är väldigt stött. Är det någon i publiken som vill göra infall? Om just den här frågan. Då fortsätter vi. Gå! Väldigt snabbt efter gång. När jag klippte ihop de här surffilmerna och klippte bort all surfing så var det vissa filmer jag inte tog med för att det hade blivit så här långa sekvenser av bikinibrudar filmade bakifrån och så vidare och det kändes inte som att riktigt det jag ville fokusera på, men det är väldigt ojämlik genusmässigt. Ja. Jag blev där klar när jag såg surfakvällens film. Det fanns en jämlikt där. Hörrni, vi fortsätter. Båda kombinera surfturism med hjälparbeten. Och där har du varit inne, vad är hjälparbete i det här sammanhanget? Om jag kan komma tillbaka snabbt. Alltså, från min perspektiv, alltså det som stör mig mest när jag är ute och reser, oavsett om det är med surfing eller inte surfing, det är de orättvisorna som lokalbefolkningen utsätter varandra för. Alltså det är någonting som jag kan genomse. Jag är från Marocko. När jag är i Marocko så det är verkligen inte turisterna jag är arg på. Det är mest marockaner mot marockaner. Och det som sker varje dag utan oss, vita västerlänningar, rika, det är också värt lite uppmärksamhet. Tillbaka till kombinera surfturism. Alltså, om jag ska sammanfatta lite lätt. Det är alltså bättre att göra någonting än ingenting. Det låter kanske väldigt naivt. Men jag har inte så mycket att säga om det. Det går att kombinera tycker jag. Och sen får var och en... alltså det finns inga guru som styr surfturismen eller hjälparbete. Det finns kristna, det finns, man kan ifrågasätta varenda hjälporganisation. Men det är i slutändan... Det är alltså det är individen. Vad har den här individen för värderingar? Det är det som styr i slutändan. Jag tror att surfakademin har väldigt förnuftiga värderingar. Då tror det räcker långt, till exempel. Ja, just det. Går det att kombinera surfturism med hjälparbete? Jo, men till viss del, som sagt, det finns definitivt två olika sidor av det här, men till viss del så finns det ju, jag tror man kan göra väldigt mycket mer inom det här faktiskt. Så det finns en helt klart som kan lära mycket av det här, med just hjälparbete. Sen så är det väl det man får dela kring ibland också är om hur viktig turismen är för ett område och hur mycket det sätter igång ekonomin på plats och sånt. Så det finns bidrag med något positivt också om det är en positiv turism man håller på med så att säga. Jag skulle ge en liten följdfråga på det. Ni hittar ju era vågor och de kan vara lite olika och förflytta sig. Vad händer med det område ni lämnar? Vi tog ju upp det här lokalbefolkningen. Men om man förflyttar sig till ett annat ställe, man försvinner från stället, vad händer då med befolkningen? Har man gjort sådana reflektioner på? Det är väl lite problem med turism. Alltså, många länder de blir rikare på grund av turismen, de kan leva på grund av turismen och det är ju någonting väldigt positivt. Men sen så är det ju ganska, det är lite så här svårt att kontrollera, det är ju någonting som förflyttar sig från någon plats till en annan. Och när en plats inte längre är en eftertraktad turistort så är det klart att det blir svårt för dem som har främst försökt leva på turismen. Men jag vill gå tillbaka till det här du sa med om man kan kombinera surfing och hjälparbete. Jag tror absolut att man kan göra mycket bra att surfing inte behöver vara något negativt på det sättet. Men det handlar om att inte komma dit och placera sin idé där. Idag finns det väldigt mycket så här surfcamps runt omkring i världen. Och det är väldigt vanligt att det är, ja, det är då västerlänningar som driver dem. Sen så används
lokalbefolkning som billig arbetskraft. Och det är ju direkt kolonialt perspektiv. Det är samma sak med turismens all-inclusive-resor. Man beger sig någonstans, men man tar inte riktigt del av platsen. Istället skulle det vara att man får ju lämna perspektivet av att visst, världen förändras, och det måste vi förstå. Och inte försöka tänka att de här platserna ska bevaras, att de ska vara som de alltid har varit. Utan då kanske se det som bra att deras ekonomi växer och så vidare. Men det gäller ju verkligen göra så att det sker utifrån lokalbefolkningens idéer. Och att det är deras marknader, eller alltså deras... det är inte helt enkelt, men... Som sagt så är jag från Marokko, som har varit inte riktigt en fransk koloni. Protektorat hette det. Men idag är jag jättetacksam att Frankrike har varit i Marokko i flera decennier och byggt vägar och infrastruktur. Det är min åsikt. Alltså det behöver inte vara negativ med kolonialism. Det beror ju på vem man frågar i vilken situation. Exempelvis det här att visa klipp från det här med frisersalongen som vi målade om. Han var väldigt glad över att vi gjorde det. Och det var någonting som absolut togs emot som något oerhört positivt. Och det i sig, visst är det bra för honom och så vidare. Men om man ser det strukturellt så fortsätter det och placera liksom vem det är som befinner sig i positionen av tolkningsföreträde av världen. Så att säga, att vem är det som har rätt till att veta hur saker och ting ska vara? Vems idéer är självklara och normala? Och det är där som jag känner liksom att kolonialismen, även om liksom att man stänger många möjliga riktningar, att istället för att öppna upp för en friare värld med fler perspektiv, så är det att det är en dominerande globalisering som för sig fram. Och, ja. Så. Vi tar en ny diskussionsfråga. Vi ska snart avsluta den här debatten. Och det är: hur ser surfande turister på sin omgivning när de reser i fattiga länder? Medan ni tänker så kommer jag att säga samma sak igen. Alltså jag kan bara utgå från mig själv. Jag ser på... Jag personligen ser fattigdomen, absolut. Men det kan bero på min bakgrund, jag vet inte. Att jag är mer uppmärksam. Att ibland måste jag erkänna att det är svårt att njuta av sin tid när man ser vissa orättvisor eller fattigdom. Men det är en svår fråga, så rent så man kan inte prata för alla andra. Det är... Och ni som reseföretag, som är reaktioner från era gäster som är ute och surfar? Jag tror i vårt fall så är det ju så att vi är... Det vad ska man säga, utvecklingslandet som vi är ju Costa Rica. Och där är ju en sak också vilka platser man väljer att placeras, eller att man som man verkar i liksom, att man väljer kanske inte åka ner till någon. Vi är inte i Nordkorea till exempel, om man skulle ha bra vågor liksom, för det, vi är inte på Kims sida där, om han skulle må bra av att surfa lite grann. Så att jag tror att där är en aspekt av, och vi som sagt på det utvecklingsland så är vi i Costa Rica, och det är ett ganska relativt rikt utvecklingsland kan man säga. Det finns inte fattigdom på det sättet. Så att det är svårt att se det på det sättet, att svara på det perspektivet. Men däremot så pratade vi tidigare också om det här som du nämnde, den frågan du ställde kring vad händer när man lämnar en plats och så här. Och där är det viktigt också att titta på vilken typ av turism man befinner sig i och hur man jobbar med det på de platserna. I Costa Rica jobbar man mycket med ekoturism och försöker liksom hålla det hållbart även efteråt och så här då, så man inte bygger upp några stora gate communities och så här då. Så det tror jag att det är en viktig aspekt att tänka på också. Ja,
när jag ser att jag har några minuter kvar och tar den sista existentiella frågan. Eller vill du kommentera? Nej. Ja, vill du kommentera? Några frågor? Nej. Hej, Jimmy Melin. Jag har surfat 10 år sedan. Och jag har bara en fråga här till er alla, och det handlar om det här med vad kan en surfare göra? Vad var frågan där, hade du där? Men vad kan en surfare göra för bistånd? Eller hjälparbete? Går det att kombinera surfturism med hjälparbete? Vi, först och främst när vi åker utomlands så har vi en väldigt stor plånbok som vi kan ta till när vi reser till världen och allting. Och det första jag tänker på är ju att det handlar om att fördela de pengarna vi spenderar i butiker och hos lokalbefolkningen. Och inte kanske hamna hos amerikanen som har byggt ett surfer och tar pengarna till Amerika eller vad som helst om vi är nere. Utan det handlar om att vara med och del av allt det, och där tycker jag att vi kan göra ett stort intryck i hela samhället. Det var ungefär det jag ville säga. Jag tycker det är intressant. Min erfarenhet när jag kommer till turistorter och jag arbetar med näringslivsfrågor är att om det är populärt så kommer entreprenörer utifrån. De ser, det kan ta Åre i Sverige till exempel. Det är inte Åreborna alltid som tjänar pengarna, utan det är entreprenörer utifrån. Det vet inte jag, för jag surfar inte. Kan ni se en sån koppling? Kommer era surfpengar som ni disponerar på orten lokalbefolkningen till godo? Som en avslutande fråga här. Ja, men jag tror det ligger någonting i det som polaren här sa, att det liksom, när man kommer ner och om man kommer till oss i Costa Rica till exempel, vilken restaurang går man till? Går man till Jänken som satt upp en neo, vad säger man, en sån här lite ny fusion sushibar liksom? Eller går man till den lokala sodan så här? Där kan man fatta ett beslut och fundera kring det. Men det är nog så att man till stor del kanske går till de här lite, att det inte kommer till lokala till godo på samma sätt. Även om säkert i den här sushibaren hem är flera lokalt anställda då. Vi får titta på det till exempel även när de som vi anställer på plats. Vilka löner ger vi? Ger vi dem minimilön i landet? Eller ger vi dem en ersättning som är liksom godtagbar lite på annat sätt att se på det? Så där kan man ju styra till den också. Jo, det handlar ju om vad pengarna hamnar. Men sen handlar det också om språk och jargong och vad det är man värderar om man väljer lokalbefolkningens val istället. Så att, och det kan ju vara ett problem om man bara väljer utifrån att det ska gå exempelvis i primitivt eller och så vidare. För att jag tycker jag har följt så här på Bali att det är ju främst de västerländska surfföretagen som säljer dyra kläder och så vidare, medans det finns kopior på de här kläderna som lokalbefolkningen säljer. Men det finns ju också balinesiska, indonesiska klädmärken, men de går ju sällan lika bra. Och det är ju någonstans här som om det öppnas, vad du kallar det här kaféet med neon, bla bla bla, att vi måste även kunna se vidare och inte bara ha en fast idé om vad det är vi vill söka när vi reser. Okej, då avslutar vi denna paneldiskussion och jag skulle vilja skicka med er som har stått och lyssnat. Våra tre personer som står här kommer finnas på plats, ni kan fortsätta diskussionen vidare. Men jag skulle också vilja skicka med er som står här, vi är ju turister på ett eller annat sätt. Jag är ju cykelturist, många av er är en surfturist. Vad har vi för samhällsansvar? Inom näringslivet så talar man mycket om CSR idag och är väldigt medvetna. Men frågan är som turist, hur ska vår etiska kompass se ut? Fortsätt den diskussionen och vi säger jättetack till er tre som har kommit här nu. Så nu ska ni få en sån där jättelång blomma som man brukar få när man har uppträtt. Tack så mycket alla.